iväg i svensk Derby Trial. Bra start får nummer 1 Katarina, 6 No Shortcuts mellan hästar, 4 Suspicious Boy som invändigt om sig har nummer 3 Lot of Joy. Samtliga hästar kommer hyfsat iväg. Den som avslutar invändigt är nummer 2 Crystal Keys. In i den första svängen med nummer 1 Katarina svarandes nummer 6 No Shortcuts. Vid rail går sen som delad trea nummer 3 Lot of Joy har utvändigt om sig 4 Suspicious Boy som ligger på en hel del i ryggen på nummer 6 No Shortcuts. Med bra också nummer 7 Hawkeye utvändigt 8 Single Malt. Avslutar fältet invändigt, gör 2 Crystal Keys, avslutar hela fältet 5 Bolivar Roads. Första 400 på 25,5 med nummer 1 Katarina, en halv längd för 6 No Shortcuts. Alldeles strax då går de in i stallkurvan. Nummer 1 Katarina, 6 No Shortcuts, som 3-3 Lot of Joy utvändigt där, 7 Hawkeye. Och det är 7 Hawkeye som är 4 och inte nummer 4 Suspicious Boy som går invändigt vid rail. Och 7 Hawkeye är väldigt, väldigt trött och tas ur löpningen ser det ut som. In på den bortre långsidan med nummer 1 Katarina. 6 No Shortcuts har en lucka till 3 Lot of Joy på fjärde nummer 4 Suspicious Boy. Har invändigt om sig på femte nummer 8 Single Malt som fortfarande ser gottgående se ut. 2 Crystal Keys rids där bak och har inte just nu fart att gå i kapp. Har utvändigt om sig 5 Bolivar Road som försöker att förbättra sig. Tredje på 25 och 7. Den fjärde då på 25 och 6. In i den sista svängen 6 No Shortcuts har nu tryckt och tryckt på nummer 1 Katarina som inte längre kan svara. Nummer 6 No Shortcuts har tagit över 1 Katarina, tappar mycket mark. Du 3 Lot of Joy upp på en andra. Har ryggen nummer 4 Suspicious Boy. 8 Single Malt går vid rail. Har 1 Katarina framför sig, inte riktigt fritt. Längre bak då nummer 5 Bolivar Roads, 2 Crystal Keys in på upploppet. 6 No Shortcuts har dragit undan. 6 No Shortcuts före nu upp som tvåa nummer 4 Suspicious Boy. På tredje nummer 3 Lot of Joy, men det här är en överlägsen seger. Det kommer att bli nummer 6 No Shortcuts. Andreas Stapia Dahlberg i sadeln.